God morgon och välkomna till en ny video. Eller det är god morgon för mig i alla fall. Det kanske inte är det för er, men just nu är det god morgon. Klockan är 7:30 på morgonen. Och det är måndag och vi ska börja på en ny vecka med... Alltså det här blir verkligen en utmaning den här veckan, för att jag har 0 kronor i budget, säger vi. Det är liksom målet. Vi ska inte handlas någonting. Vi ska äta upp det som finns. Och jag står här med jag står i köket vid mitt kylskåp och kollar. Jag tänker att jag ska skriva ner allt. Vi har ju jättemycket ägg. Kommer ni ihåg när vi köpte den för Lidl? Smör. Ja, kolla här. Jag fuskade lite för jag var iväg och handlade igår. För att ja, min tanke var så här att ja, men bröd måste jag ha till barnen. Det är klart de måste ha bröd. Så att de har mellanmål. De äter oftast inte bröd till frukost i alla fall. Sen när jag var på ICA och skulle köpa bröd så kostade det typ så 30 spänn. Och då var jag snål. Jag bara nej, varför ska jag betala 30 kronor för ett bröd? Jag kan köpa jäst för 3,95 och lägga till lite mjöl så har jag bröd. Så jag köpte jäst. Så jag vill bara tacka er allihopa för att ni får mig verkligen. Alltså när jag gör den här serien nu så tänker jag så mycket mer på våra matkostnader. Och hur man kan spara och lägga pengar på roligare saker typ. Så tusen tack verkligen. Och tack till alla kommentarer och alla som prenumererade. Det glömde jag att starta med. Men tack, alltså jag vet inte hur jag ska kunna tacka er nog. Så kul. Och vi börjar här alltid med att säga, eller fråga. Kan inte ni skriva era bästa budgettips eller recept här nere? För det var någon som frågade så här, kan inte du be oss om tips i nästa video? Absolut, och jag uppskattar, jag tycker det är jättekul. Jag uppskattar alla som har skrivit till mig också. Med olika tips och idéer. Alltså, det är mycket jag inte har tänkt på. Och jag inser hur lat jag har varit. I många bitar, bara nej, skit i det här. Lat. Det är slut på det nu. Det är slut. Nu är det ingen med lathet här. Okej, vi fortsätter här. Jag köper ju alltid smör när det är extra pris. Och en smör har jag. Kolla här. Den går ut den 31 oktober. Jag har fortfarande inte ätit den här. Jag köpte den för ett tag sedan, men jag har inte varit sugen. Så. Jag är lite orolig att vissa saker har gått ut här. 02:11. Den har vi. Det här är jättebra till lunch. Iskaffe kan man inte äta så mycket av. Här har vi nog lite mer grötbröd och sylt. Kycklingkorv. Yes, mjölken kan stå där. Nackdelen när man har sån här, här är soppa från igår. Ska jag äta till lunch. Oj, gamla karelska frågor från Lidl. Det är gammalt päron. Den här skulle jag nästan behöva göra någonting mer typ nu. Idag kanske. Det var det som var här i. Lite saft, mjölk. Bond. Det här är ju anamma-färs, formbar färs. Den kanske jag kan göra med någonting med paprikahalvorna i. Lax. Alltså den här vette tusan. Kolla här när den gick ut. Jag tror att det här bara är så länge. 2018 liksom. Kan man äta sån här? Det här var jag inte äta. Men jag låter den vara kvar här tills ni skriver. Jag tror inte man kan äta den här. Om ni undrar om jag allting i mina frysar är från 2018. Nej, men... Jag tror att laxen är det för att vi äter typ inte fisk här hemma. Jag tror jag bara ska slänga dem faktiskt. För att jag köper aldrig ny. Mina barn åt det när de var lite mindre men inte längre. Och jag äter inte fisk. Fiskbullar kan jag äta. Och fiskpinnar. Vad är det, älskling? Vi har sjukstuga här hemma. Alla barnen är sjuka. Va? Ska du komma? Ja, öppna här. Okej. Vi ska ta nästa. Jag har en sån här frysbox här också. Kycklingbröstfilé. Potatisbullar. Broccolimix. Oj. Blodpudding.
Och sen gäst, men den var ju medveten. Då. Jag ska baka någon form av bröd, tänkte jag. Morötter, paprika, kycklingkorv, blodpudding, gäst. Men jag tänker så här, att blodpuddingen och kycklingkorven, det tar jag typ som så här lunchgrejer. Eller liknande. Till Melli. Jag tog fram datan. För att jag... Ett av mina största bekymmer som jag... Eller inte största bekymmer, det lät ju dramatiskt. Men det är att tänka nytt liksom. Tänka utanför min fyrkant. Så jag måste typ googla på ingredienserna. Men jag har ju även potatis. Så jag vet inte fasiken. Kycklingfilé i ugn med potatis. Och så får jag göra sån här färdig sås. För jag har ju så här färdiga mixar. Alltså ni... det här med lata Ellie, det är liksom slut på det nu. Hoppas jag. Okej. Okay. Yes, då är vi igång med första receptet för veckan. Och jag ska göra karelska piroger. Det jag gör just nu, det är att mäta upp vanligt vetemjöl och rågmjöl. Och dela, precis mäta upp, det var lite smör som ska in i mikron för att smältas. Och jag har valt att följa det här receptet väldigt, väldigt noggrant, bortsett från att jag redan har gjort risgrynsgröten. Så en tesked, var det inte en och en halv? Nej, en tesked salt, som man ska komma ihåg där efteråt också. Och 2 deciliter kallt vatten. Och det här är ett superenkelt recept, jag förstår inte varför jag inte har gjort det tidigare. Så himla enkelt och så billigt. Jag har tidigare köpt karelska piroger för att jag älskar det, uppvuxen med det. Men det är väldigt dyrt att köpa. I alla fall, det du gör är att du blandar ihop det lite grann i taget. Blandar den här mjölblandningen helt enkelt. Och som jag sa innan, jag mätte upp det här precis för att jag var väldigt, väldigt osäker på att jag skulle fixa det här. Och när jag blandade ihop den här smeten så här så var jag ännu mer osäker att ska det här verkligen kunna bli karelska piroger? Det jag har gjort innan är att jag har kokat upp risgrynsgröten. Och det följer jag inte något recept överhuvudtaget, utan jag bara följde det som står på själva risgrynsgrötsförpackningen. Men blanda. Och det här var så himla, himla kladdigt. Och jag förstår inte i flera omgångar här hur det här ska gå ihop. För att när jag till exempel gör bröd på recept så följer jag i princip aldrig receptet helt och hållet. För att jag tycker inte att man ska ha så mycket mjöl. Men på det här receptet var det så specifikt exakt hur mycket gram man skulle ha. Så jag vågade liksom inte chansa på någonting. Utan jag tänkte att men jag följer det som det är. Men jag upptäcker i alla fall efter ett tag att det går ju faktiskt ihop. Även fast jag tycker att det är väldigt, väldigt, väldigt kladdigt här. Och det blir liksom inte mindre kladdigt även fast det går ihop sig. Men jag tänkte att det ska väl vara kladdigt då. Samtidigt som det står att man ska inte använda för mycket mjöl när man kavlar ut det. Så jag var lite så här, hur ska det här funka? Bort med grejerna, dela upp degen i 4 olika delar. Och så stod det att de delarna som man inte håller på att baka just nu ska läggas i en plastpåse. Det är därför jag tog fram den här, för att lägga i plastpåsen. Och här kommer jag också på att jag har ju glömt smöret. Ja, så fram med hinken eller bunken, i med degen igen, häll i smöret. Som jag tinade eller smälte upp precis innan. Och nu märker jag ju direkt att det varit en helt annan konsistens. Så glöm inte smöret om du ska göra karelska piroger. Vilket jag hoppas att ni testar, för det här är så fruktansvärt gott. Det här är en av mina absoluta favoriter att äta. Det är karelska piroger. Verkligen, supergott. Så jag rekommenderar det starkt. Kolla här, helt annan grej på degen nu. Okej, 4 delar igen, in i en fryspåse. Och här kommer vi gå undra, vad tusan håller du på med, morsan? Ja, på med lite mjöl och sen den här delen ska delas ytterligare 4 delar. Och det får inte vara för mycket mjöl, stod det, för då kommer den inte fästa eller typ brännas för mycket. Och här var jag väldigt fundersam, för att en karelsk pirog för mig ser ut på ett speciellt sätt. Och jag tolkade det som i receptet att jag skulle typ rulla ut den till en sån här rulle. Så bara, nej, det kan inte vara så här, för så här är inte en karelsk pirog. Jag hade bara misstolkat receptet, så jag pressar helt enkelt ner på bakbordet. Och det stod typ så här att forma den i en skål eller någonting för att fylla risgrynsgröten sen. Och jag la den först i en skål för att testa, men totalt onödigt. De behöver ju inte vara snygga, utan de ska bara bli goda i princip. Så formar de direkt på bordet så här. Jag var ganska osäker hela tiden på mjölmängden, men den fastnade hela tiden i botten. Så jag vet inte om jag gjorde rätt i det här, men
resultatet blir jättegott måste jag säga. Så, av med lite mjöl. Där försökte jag ta fram skålen, skit i den. På med risgrynsgröt. Och jag tror att jag tog lite för mycket risgrynsgröt. Men kan det bli för mycket i en karelsk pirog eller? Alltså jag fattar inte. Det här var så enkelt. Och resultatet... försvinnande gott måste jag säga. Men man vänder bara in degen lite grann så här, så att risgrynsgröten fortfarande är i mitten. Och sen kniper man ihop det längs med kanterna. Så som jag gör. Alltså man nyper liksom degen. Och det ska inte vara för mycket deg ovanför. För att när den sen är i ugnen så kan den lätt brännas, läste jag. Så här ser den ut. Kolla vad det kanske inte är ett Picasso-mästerverk. Men det behöver det inte vara. Det ska liksom ner i magen. Man ska bara njuta av smaken. Inte av själva åsynen av det här. Säger jag som allt som oftast äter med mina ögon. Jag kan erkänna det. Okej, när det fastnar så här som det gör nu. Så bara tog jag den här bullskrapan. Och titta, funkar hur bra som helst. Okej, kanske lite mycket mjöl. Men med facit i hand så vet jag att det gick bra med den här mängden mjöl i alla fall. Det smakade jättegott och det vart inte bränt och det vart inget speciellt mer i alla fall. Platta, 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 platta ner risgrynet, risgrynsgröten. Nyp i kanterna och är inte lite trevligare när man ser att det är hembakat eller? För jag menar visst, ingen skönhet för ögat. Inte ens min son var speciellt imponerad av mig där. Men jag kan säga så här, att mina barn älskade de här. Och jag fick göra det en gång till över helgen också. För de tyckte det var så gott att ta det här som bara direkt antingen kalla från kylen eller att värma. Och jag trodde faktiskt inte att de skulle gilla det här eftersom att de faktiskt inte gillar... Jo, Viktor gillar karelska piroger som jag har köpt. Men William och Viggo har aldrig gillat karelska piroger. Men mina hemmagjorda tyckte de var jättegott. Däremot hade jag ju kokat alldeles för lite ris eller risgrynsgröt, så jag fick inte ordna, alltså enligt receptet så ska det bli typ 20 stycken karelska piroger och jag fick inte ihop det till 20 stycken för att jag hade kokat för lite gröt, så gör hellre lite mer gröt än för lite så att ni kan göra allt. Jag la resten i kylskåpet så att jag kunde göra de degplattorna senare i veckan och det fungerade jättebra det också. Men jag orkade den här dagen och så orkade jag inte koka ännu mer gröt. Bara för att göra 6 stycken till. Eller vad det blir. Lite matematik där också. Platta, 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 platta. Den här blir ganska stor. Men de var oavsett storlek. Ingen vart bränd för att någon var mindre. Och det var inte så att den här var underkokt för att den var större heller. Och sen ska ni lägga dem på en... Oh, ser ni på bakplåten här som jag har? Det ska inte vara något papper. För att papper kan tydligen brännas. Utan det ska vara på en ren... plåt bara, rakt in i ugnen. Och grader och allt sånt där står i beskrivningen på videon. När de har varit inne i ugnen tillräckligt länge, det står också, jag kommer faktiskt inte ihåg hur länge de var inne, så tar ni smält smör och penslar dem. Och i början så är de väldigt, de känns väldigt, väldigt hårda, men när de har legat under handduk så blir de sådär perfekta i konsistensen. Så ät dem inte direkt, jag äter ju dem direkt här som ni kommer se. Utan låt dem ligga och verkligen svalna. Det var så fruktansvärt gott. Och pensla i alla fall hela. Och det låter lite så här. Ja, men det låter verkligen som man steker någonting när man penslar på med smöret. Och när du har penslat färdigt smöret så ska du bara lägga på en handduk. Och sen så får de helt enkelt ligga där och svalna. Det här är ett tips. Om ni bara ska koka typ ett ägg. Jag tror att det här är en Tupperware-mugg. Eller Tupperware-burk. Jag har tagit den från min mamma. Ska ni bara koka ett ägg, så här gör jag alltid när jag ska göra någonting till mig själv bara med ett ägg för att jag inte orkar koka. Då kokar jag det i mikron istället. Så kläck ägget i en sån där, det går säkert att göra något annat också. In med den i mikron, på med det här härliga locket och så ungefär 1,5 minut i mikron för att den ska bli helt genomkokt. Ser ni? Så coolt. Och har man det för länge, då smäller den i mikron. På med massa smör, alltså massa smör. Jag älskar karelska piroger med ägg i smör. Och sen blandar du ihop det så här. Blanda. Och det är så himla gott. Du kan även ha ett kallt ägg i kylen som du redan har kokat. Och sen när du värmer dina karelska piroger så lägger du på kallt äggsmör. Det är också jättegott. Så gjorde jag resten av veckan. Jag åt det här som lunch i princip varenda dag hela veckan. Men alltså kolla här. Och jag kan inte fatta att jag inte har gjort det här tidigare. För det är så galet förbaskat gott. Och det var så enkelt. Så fruktansvärt enkelt. Jag kommer aldrig köpa färdiga karelska piroger igen. Kolla! Mm!
Jag måste nästan baka det nu på en gång, för jag har inga kvar nu. Men smaktest får ni se. Det var kokhett. Jag har precis tagit ut ifrån ugnen. Jättevarmt. Så gott. Super, super, super varmt. Men alltså det här var riktigt, riktigt gott. Mitt tips är i alla fall att salta gröten lite mer än vad man annars kanske gör. Oj, där kunde jag inte ens visa perfekt, men perfekt. Okej. Ni kommer se mig i pyjamas hela den här videon, tror jag. Jag ber om ursäkt. Jag har precis varit ute i svampskogen och plockat trattkantareller med Malin. Men hemma har snabbt bytt om. Och nu ska vi laga en vegetarisk chili con carne. Och det jag gör är att jag hackar den gula löken. Och det här är ändå lite spännande, för det här är 0 kronors budget. Och jag menar, visst, den här löken var helt okej. Okay, men vissa saker som jag hade i kylen så var såhär, kanske inte helt okej. Man använder ändå allt mer och mer och mer. Och jag försöker verkligen tänka budget i typ allt. Så vi hackar i alla fall löken fram med grytan. Och där på sidan så kokar jag bara ris. Och nu letar jag efter den anamma vegofärsen. Och jag märker att jag inte alls använder recepterna på samma sätt längre. Förut har jag varit så här recept. Jag har följt recepterna slaviskt, vilket jag inte gör längre. I med löken, i det smälta smöret, eller nästan halvsmälta smöret. Rör runt lite grann så att det bara får mjukna på sig lite. Jag kan vara väldigt slarvig när det kommer till det här. Men gör om du vill. Hoppa det om du inte vill. Och antingen så följer ni receptet som jag kommer skicka i beskrivningen. Eller så gör ni så som jag har gjort. Jag har faktiskt inte följt recepterna helt jättenoga. I med färsen i alla fall och se till att den bara blir uppvärmd. För den är ju i princip klar. Lite mer smör. Ja tack, heter man Ellie så älskar man smör. Och jag fick tips utav er att göra mitt egna smör. Så det ska jag också testa någon dag. Det känns i och för sig lite läskigt. Men vi ska testa. Låt det bara gojsa ihop sig lite grann. På med lite chili flakes. Jag brukar inte ha chili flakes, men vi har det i alla fall. Och sen är det röd paprikapulver. Jag råkade ta fram det starka först, men det ska jag inte ha i. Och sen är det lite svartpeppar. Det är lite soja. Undrar om jag kollar på rätt recept just nu. Jag kollar på ett recept vad jag har lagt i, men jag har verkligen inte följt det överhuvudtaget. Okej. Okay. En burk krossade tomater. Nej, jag vet inte vad det är för recept jag följer. Jag kommer inte riktigt ihåg. Jag har sparat ner det här. Men i alla fall, man kan göra det här lite grann som man vill. För att jag, i det här receptet så står att man ska ha kidneybönor. Och jag hade inga kidneybönor hemma. Så jag tar faktiskt 2 burkar med vita bönor i tomatsås istället. Istället för kidneybönor. Och här står det ju nu att man ska ha 2 burkar vita bönor med tomatsås och 1 burk med kidneybönor. Ja, jag stund samma. Jag följde uppenbarligen inte receptet. Det här var jättegott i alla fall. I med den andra burken. Upp med den. Lite trögt. Öppna locket. Trycka i. Ja, men ungefär sådär. Vad tycker ni om det att det är snabbspolat förresten? Är det helt okej? Jag har bara snabbspolat på antingen 2:an eller 4:an. Förut brukar jag alltid ha 8:an eller 20:an. Nu är det bara 2 eller 4. Smaka av. Jag brukar inte smaka av maten. Men jag har börjat göra det mer och mer. Och här behövdes det bara lite mer salt. Så tänkte jag att ja, men då efter det är det perfekt. Som ni ser, lite salt. Och jag vet, det är så många som har skrivit till mig att gud vad lite du kryddar. I know. Men jag håller på att lära mig. Kolla här. Barnen tyckte det här var så himla gott. Och det har varit så många portioner. Ser inte lite smarrigt ut? Okej, vi hade ju precis varit i skogen i 2,5-3 timmar där innan, jag och Mellon och Malin. Det finns med på en vloggen innan den här. Och så här sitter jag egentligen bara och rensar och vi fick sjukt mycket svamp. Och ni kommer märka här nu när jag rensar svampen att för det första kanske jag skär bort lite för mycket, I know. Men att jag öppnar den så här, ser ni? Och jag ska visa varför jag öppnar så här. Jag öppnar alltid hela. På en vanlig gul kantarell så öppnar jag aldrig den. För den är ju liksom fast genom hela. Men trattkantareller, de har som ett hål genom hela skälken. Och ibland hela vägen upp till hatten på själva svampen. Och jag delar dem alltid så här för att kolla så att det inte har kommit in någonting i skälken. Och som sagt, ni kommer få se lite längre fram. Och jag använder faktiskt en tandborste när jag rensar. Jag tar en, det här var en ny tandborste
För att i såna, de som är soft, tror jag de heter, alltså den här mjuka tandborsten, så att man inte förstör svampen allt för mycket. Putsar svampen, och jag tvättar faktiskt inte svampen. Jag vet att det kanske är många andra som gör det, men jag tvättar inte svampen, för att den har ju ändå bara varit i skogen, och skulle jag få lite älgurin på, ja men det är helt okej liksom. Det där lät ju fruktansvärt ofräscht, måste jag säga. Men ni förstår vad jag menar, det är ändå våran svenska naturtyp. Ja, vi har ätit nytt av den här också. Jag kanske ska tvätta den nästa gång, för att nu kommer jag på mig själv. Okej, putsa, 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 putsa. Öppna upp svampen för att se, är det någonting där? Den såg clean ut. Hur långt är vi i klippet här? Kolla vad stor. Och det som är så kul med trattkantareller är att de kan vara i massa olika färger. Mörka, ljusa, till och med vita kan hattarna vara. Och jag vet inte om de har blivit blekta då. Jag vågar inte plocka dem som helt vita, men ja. Kolla här, ska ni få se. Varför jag öppnar hattarna. Nästan varenda gång som jag har tagit hem trattkantareller så kommer det med en liten oinbjuden gäst. Kika här. Den här vill man ju liksom inte äta. Eller ja, ni kanske vill äta den, men jag är inte så förtjust i sniglar. Det är en liten snigel i svampen. Så öppna era svampar. Och det jag gör sen är att jag förväller champinjonerna. Jag glömde visa er när jag la i dem, men stekpannan var överfull. Och det jag gör är helt enkelt att jag lägger alla svampar i stekpannan, för det kommer komma fullt med vatten. Och sen så får allt det vattnet försvinna, och sen häller jag på ytterligare typ 1,5 deciliter vatten, och så får även det dunsta bort. Och när det har gjort det så knäpper det lite grann i pannan i svampen, och då lägger jag på jättemycket smör, och sen lägger jag på vitpeppar och salt. Och sen är det egentligen färdigt till att göra toast. Viggo gjorde i ordning 2 toaster till sig, och han tycker det här är förbaskat gott. Och det är väldigt, väldigt, väldigt gott. Men han är egentligen den enda utav mina barn som faktiskt gillar svamp. Och det är ju väldigt, väldigt kul, för då är det fler än bara jag som äter svampen när jag är ute och plockar. På med lite kryddning. Och det man kan göra med det här, när du har gjort det här, jag blev så mätt av maten så att jag orkar liksom inte äta ens en toast. Men jag kommer frysa in det här så att tjejerna får sen när de kommer upp till Stockholm. Eller upp och ner. Lina kommer ner, Joanna kommer österut. Uppåt typ. Jo, i alla fall. Det ni kan göra är att ni fryser in, precis som jag sa. Frys in det färdigt med smör och kryddor. Nästa måltid. Jag hade inga körsbärstomater hemma, kom jag på, tills jag kom på att jag hade på balkongen. Så här är de tomaterna som har fått växa på balkongen, och efter att vi har varit sjuka så har jag liksom, jag har inte ens kollat till dem. Så jag är ganska förvånad över att jag fick en hel del ändå, men många har blivit tuggade på. Och jag antar att det helt enkelt är lite små bugs som gärna kommer, men det funkar jättebra det här också. Skölj av dem bara jättenoga, oavsett om det är balkongodlade eller inte, för man vet inte. Alltså det är så konstigt, varför säger jag så egentligen? Skölj av era tomater, men skölj inte av svampen. Ja, men ni förstår ju, totalt ologiskt. Men det vi ska göra idag är pasta rosso. Och det här var jag väldigt, väldigt skeptisk till, måste jag få erkänna. Men det du gör i alla fall att du hackar löken noga. Och det ser ut som att jag pekar finger åt er. Be om ursäkt, det var aldrig min mening. Sen har jag ändrat i det här receptet också såklart. För att jag har inte 5 deciliter crème fraîche hemma som receptet säger. Så ni kommer märka vad jag tar istället. Och i receptet så står det att man ska ha 5 deciliter crème fraîche. Och man ska ha 200 gram körsbärstomater. Och man ska ha... servera med parmesan och färsk basilika. Färsk basilika är någonting som jag aldrig har hemma i alla fall. Men ni får göra precis så som ni vill. Och den här blir 6 portioner enligt receptet. Sen vitlöken. Jag brukar alltid pressa vitlöken för att, alltså, trycka ner den med själva kniven. För det blir enklare att skala, sägs det. Jag vet inte om det stämmer, men det funkar helt okej. Och som ni ser så har jag data med mig i köket för att jag... Som sagt, de flesta recept den här veckan har jag aldrig någonsin i hela mitt liv tillagat. Så det
Lite läskigt, samtidigt som jag inte kan följa receptet för att jag har inte allting hemma. Och vi har ju 0 kronors budget, så det är inte helt möjligt. Fram med en stekpanna, i med massa smör. Ni har väl säkert lärt känna mig nu att jag alltid har massa smör. Och där står jag och letar efter torkad oregano. Ni kan ju se att jag har ganska mycket kryddor, men i princip så kan jag säga så här, att det är antingen paprikapulver, stark paprikapulver eller kanel i de där burkarna. För jag tänker alltid så här att, undrar om jag har paprikapulver hemma? Nej, har jag kanel hemma? Nej, det har jag nog inte, så köper jag en till. Det är slut på det nu. Även det, i med alla grönsakerna, och jag hittade torkad basilika istället för oregano. Jag tänkte att ja, men det funkar säkert det med. Det stod att man skulle hacka tomaterna i små bitar i receptet. Och jag försökte bara göra det så gott det bara gick. Jag tänkte att ja, lite tomatbitar spelar någon roll. För jag tänkte helt ärligt så här, att det blir ju inte godare. Jag var inte supertaggad att göra det här receptet. Utan jag bara tänkte så här, att vi måste tömma skåpen. Jag ska till Costco en dag och storhandla. Jag kan inte ha så här mycket i mina skåp om jag ska till Costco. Nu är det bara gå utanför din box, Ellie. I med tomaterna, och så ska de ligga där i och bara mjukna på sig lite grann. Kolla receptet, blanda runt, fortfarande jätteskeptisk, och jag tänkte att det här kommer absolut inte bli bra. Men du har i alla fall gjort det. Positivt tänkande, eller positivt tänkande. Men ni kommer få se resultatet alldeles strax när det är färdigt. Kryddorna är i, kolla receptet lite grann, klippa upp pastapåsen, och det är den här som kostar 8,90 från Willys. I med den, och jag kommer inte skriva ner några priser på den här veckans recept, eftersom att jag vet inte vad allting kostade när jag köpte, utan jag har verkligen försökt tömma mina skåp och jag har fortfarande massor kvar. Nu lägger jag i ungefär 2 deciliter från den här milda mat, 4%, och det är här det står att man ska använda crème fraîche. 1, 2 och lite till från i kaffe. Och det var helt enkelt bara det jag lät vara i. Så jag har bara använt 4 deciliter av lite lösare istället för 5 deciliter tjockare crème fraîche. Nu har det fått koka på sig en liten stund. Då lägger jag i den här röda pasta rosso. Och pasta rosso är pesto på soltorkade tomater, vilket jag inte hade någon aning om. Och jag älskar soltorkade tomater. Men jag, inte ens här hade jag koll på vad det egentligen var. Jag vet inte ens varför jag har sån burk hemma. Och jag är en sån här som äter med mina ögon. Jag som precis sa att det är det man inte ska göra. Men jag är en sån. Och, eller kanske inte nu längre riktigt på samma sätt. Men det här är ingenting som jag annars hade gjort. Om jag inte hade gjort det på det här viset som jag gör här. Bara för den här YouTube-videon. Jag är skeptisk. Jag är väldigt skeptisk till den här maten. Shit, det här var asgott. Varmt man. Shit, vad gott det här var. What? Seriöst. Alltså det är så sjukt, jag hade aldrig gjort det här om det inte var för den här serien. Det här var snuskigt gott. Jag har missat det här. Shit, vad gott det här var. Jag är helt... Och det har inte ens följt receptet. Nej men gud. Kanske blir en hemmamästerkock utav mig trots allt. Shit vad gott det här var. Herregud. Herregud, säger jag bara. Häller i pastan, och kastrullen var helt vansinnigt varm. Ändå ska jag försöka lyfta den en gång till. Nej, den var fortfarande varm, Ellie. Ta en handduk. Ut med pastan, alltså jag gillar den här billig pasta från Willys, men jag tycker den här är jättegod. Och ja, jag är ingen sån här pasta fantast kanske. Tillbaka i kastrullen, och när det ligger i kastrullen så tar du såsen som du precis har tillagat i stekpannan och häller över. Alltså ni ser ju, det ser ju inte supergott ut, men det här var helt magiskt gott. Och mina barn sa det, shit, jag har aldrig ätit så här god mat någonsin. Och den här veckan måste jag säga var den absolut bästa veckan någonsin. Oj. Nej men ni ser ju. På med lite ost. Till och med serveringsfat. Mm-hmm. Då förstår ni. Alltså kolla in det här. Det här var sjukt gott, och jag kommer definitivt göra det här igen. Jättebra.
jätteenkelt. Man måste inte följa receptet. Nu kommer vi komma till de alla kycklingrecepten. Jag hade ju jättemycket kyckling i frysen. Så det kommer bli en hel del recept med kyckling. Men jag hoppas att ni uppskattar det. Nästa vecka blir det ingen kyckling alls istället. Så ni får ta kycklingen från den här veckan. Och nästa vecka som kommer så är det inget animaliskt. Alltså inget kött. Inga köttprodukter i alla fall. För att nästa vecka blir det en vegetarisk vecka. Efter inspiration från en av er faktiskt. Som bad om att ha en vegetariska måltider. Och så tänkte jag, vi tar en hel vegetarisk vecka. Vilket blir jättekul och jätteutmanande för mig. När det kommer till kyckling så här så föredrar jag faktiskt att steka när den kommer direkt från frysen. För att det blir mer att kycklingen kokas då det kommer väldigt mycket vätska ifrån isen i själva kycklingen. Så, och jag är inte bra på att steka kyckling eller tillaga kyckling med handen på hjärtat. Så jag har upptäckt med tiden att det bästa för mig det är att steka det genom att dela upp det när det är fryst. Något kallare att jobba med. Och lite hårdare att skära i. Men det gör en jättestor skillnad. Och all kyckling, det här var 2 kilo kyckling in här. Kommer jag att steka upp tillsammans. Och det kommer få bli 2 olika måltider. Men hacka upp det i alla fall. På spisen. I med en stor klick smör. Ja, ni vet, Ellie. Och sen bara på med locket. Och så fick det helt enkelt stå där och småputtra. Ganska länge tills det är helt över. Eller helt över. Helt genomstekt. Och det vi ska göra nu. Det är en pajdeg. För jag ska göra en typ kycklingpaj. Och då har du 125 gram kallt smör. Och 3 deciliter vetemjöl. Och det kalla smöret. Delar du som precis som jag gör. Så här små lite mindre bitar. Och jag tror att jag har lagat typ matpaj. En eller kanske 2 gånger någonsin förut. Aldrig med kyckling. Och receptet finns såklart i beskrivningen. Men det enda jag har följt med det här receptet är i princip pajdegen. Och hur man tillagar det. Och sen äggstanningen. Det är det, eller nej det har jag inte alls gjort. Jag bara skojar, jag luras. Det var väl typ nästan en lögn. Men jag hoppade ju tillbaka. För att i äggstanningen enligt receptet ska man ha vispgrädde. Och jag hade ingen vispgrädde hemma. Så jag tog mjölk. Men alltså för mig funkade det jättebra. Och här så knådar jag bara ihop degen. Och jag tycker att den var extremt smulig. Alltså jättesmulig. Och det man ska ha i sen det är en matsked kallt vatten. Och jag tänkte att hur i helskotta ska en matsked vatten få det här att bli en deg? Återigen väldigt skeptisk. Men det är det här som är kul. När man får experimentera lite i köket så upptäcker man att jag har upptäckt att jag blir väldigt förvånad över nya smaker, nya sätt att tillaga mat. Och jag uppskattar verkligen alla era tips också. Alla era tips, de skriver jag som sagt ner för att ha i kommande veckor och videos och sånt där. Så när degen i alla fall är klar här så bara pressar du ut det i en pajform. Och jag vet inte om vissa kanske kavlar degen, men jag gjorde inte det för det stod verkligen i receptet att man bara ska trycka ut den. Så det är det jag gör. Jag trycker ut den i pajformen och det man gör sen, kolla min låda där. Jag skrattade lite åt det här när jag höll på klippan. Ja, jag förstår att man kan störa sig lite på att lådan är helt ute. Jag har inte ens puttat in lådan. Och det roliga är här. Nej, då lämnar jag andra lådan helt ute också. Nej men herregud. Nagga skalet i alla fall och lägg det i kylen. Ja, lådorna är ute, lådorna är inne nu. Nu påbörjar vi det som jag ska fylla pajen med. En röd paprika, jag skär bort den biten som var lite dålig. Och sen bara delar upp det i små bitar. Jätteenkelt verkligen. Jag brukar ta bort det här vita som är i mitten också. Jag vet att vissa behåller det, men jag tycker att det har en sån här besk smak, så jag behåller absolut inte det. Skär upp det i bitar som sagt, ta fram den röda löken. Skär den, och det här var egentligen min sista röda lök, så jag väljer att behålla den andra halvan, så jag tog bara en halv röd lök, och det är enbart för att jag inte har tillräckligt mycket hemma ifall det skulle behövas i kommande recept, och det är 0 kronors budget, så jag vill inte gå och handla, så i med den i en påse, ta lite vitlök, hacka det också. Vet ni, jag har alltid varit sån här som pressar vitlökar, men nu har jag verkligen börjat hacka istället för att pressa en sån här press, och jag tycker att det funkar så himla smidigt. Den här dagen när jag lagar de här 2 rätterna
Nu är det äggsanningen som jag gör, by the way. Vispa lite ägg i med 3 deciliter mjölk istället för vispgrädde. Det funkar jättebra. Men den här veckan och just den här dagen så vet jag att killarna kom ut i köket och bara, men mamma, håller du på att laga värsta buffén? Och jag bara, ja, det gör jag. Ja, men det, jag tycker att det här är så kul för att mina barn, alltså de har alltid varit så här okej med min matlagning. De har ätit den, de har aldrig varit så här som klagar och gnäller. Men nu när jag har börjat med den här serien och testat så mycket nytt, så alltså mina barn älskar matlagningen och det är så fruktansvärt kul. Okej, jag håller på och river osten, det som inte går att riva, hacka, och kommer lägga det åt sidan. Kolla till kycklingen, mår den bra, mår den inte bra. Jag tycker att det funkar jättebra att steka så här. Men jag, om jag steker en tinad kycklingfilé så bränner jag den garanterat. Men ni ser ju, det ser ändå helt okej ut. Fram med pajskalet, på med ugnen, eller ugnen var redan på. In med pajen, steka lite, eller smälta lite smör. Och det jag ska göra nu, det är helt enkelt att jag stoppar in fyllningen till pajen, det här som jag precis hackade upp, tomaterna och löken. Det ska få bara ligga i kastrullen och fräsa till sig lite. Och jag vet egentligen inte varför, om det är för att det ska bli lite mjukt eller att smakerna ska bli mer framträdande. Jag vet inte varför man gör det här, men jag rekommenderar er att göra på samma vis just med den här biten, för det är så gott när man steker det här innan man stoppar ner det i pajen. Ut med pajen nu, och jag upptäckte att den hade liksom rest sig ganska mycket på botten, även fast jag hade naggat den, vilket, ja, det funkar ju såklart. I med det jag precis har stekt, och sen så tog jag fram någonting som inte stod i det här receptet, för i det här receptet skulle man ha fetaost. Jag hade ingen fetaost hemma, så jag tog helt enkelt fram broccoli som jag tinade och drog bort vätskan ifrån, så på med broccolin på det här. Så det blir väl typ en kyckling- och broccolipaj skulle jag tro. Men den var riktigt, riktigt, riktigt god. Och jag har inte mätt upp någonting, hur mycket kyckling ska det vara i den här eller inte, utan jag bara, vi placerar lite grann så här och hoppas på att det blir bra. Ha någonting kanske under i ugnen sen, för att min äggstanning, den smet. Det åkte ut väldigt mycket i botten på ugnen som jag fick skrapa bort sen dagen efter. På med den rivna osten, och återigen, jag har inte heller mätt det här. Det blev skitbra i alla fall, så man måste inte följa allting i receptet. Men alltså kolla här, ser inte det här gott ut? Ja, den kunde jag inte ta i uppenbarligen. Den var fortfarande varm. Hur många gånger har man inte bränt sig när man tar i någonting varmt ifrån ugnen? Jag har gjort det otaliga gånger och ändå gör man det om och om igen. Det är som att just den biten inte riktigt går in i min skalle. Okej, nästa paprika. Jag sa ju det innan, eller sa ju det i den här videon. Men i alla fall, de mådde inte helt bra med paprikorna, så jag ville bara använda dem. Och det jag ska göra nu är kyckling med krämig sweet chili och ris. Och helt ärligt, så det här receptet har jag inte heller riktigt följt. För att man ska ha champinjoner, och man ska ha röd paprika och gul paprika. Och jag har ju bara en röd paprika. Jag har inga champinjoner, och jag har ingen röd paprika, och jag har ingen vispgrädde. Så det här receptet är i princip helt mitt egna tänk. Ja. Så det jag har i är 5 deciliter i kaffe totalt. Och så har jag 3 deciliter sweet chili sås. Och det var mest bara för att jag inte visste om jag skulle göra på all resten av kycklingen. För att man skulle egentligen ha 500 gram kycklinginfilé i det här receptet. Och jag har betydligt mycket mer. Men jag kände bara att nej, jag orkar inte. Så vi gör lite extra sås bara och hoppas på att det blir bra. Och återigen så är jag väldigt, väldigt skeptisk till det här. Alltså tänker jag att jag har i kaffe med sweet chili sås blandat. Som jag sen bara ska hälla över kycklingen och hoppas på att det blir en good match. Men om man inte har testat, fast saken är så här, vet ni, budgetvecka, tänk om det blir riktigt vansinnigt illa, smakar typ inte alls gott. Det blir ju inte jättekul, man behöver slänga maten, och jag är sån här, jag hatar att behöva slänga mat. Nej, jag gillar inte det. Lite salt och lite vitpeppar. Jag antar att man kanske ska ha typ svartpeppar i sånt här, men vitpepparn stod närmast, så jag tog det helt enkelt bara. Rör runt det lite grann. Och sen på med den här härliga mixen. Och i vanliga fall så ska man ta grädde. Tänk er typ flygande Jakob. Grädde som man vispar upp så att den blir lite tjock. Ni ser ju, det här är inte alls någonting liknande överhuvudtaget. Och när pajen är färdig,
då byter jag bara och så stoppar jag in den här grytan istället i ugnen, så får den ligga kvar där inne. Men kolla in den här pajen, va? Oj, oj, oj. Ni Sveriges mästerkock här kanske? Nej, bara skojar. Så hemmakock. Men ser den inte god ut? Den var jättegod. Och här är den, ser likadan ut när den kom ut som den, när den gick in. Helt och hållet. Kolla in pajen. Det här är Mellons lilla bit. Jag tycker den ser jättegod ut. Barnen har redan varit här och ätit. Alltså, paj. Det här. William sa så här. Han bara, mamma, du har gjort värsta buffén. De är så glada att jag lagar mat. Men jag åt paj med Mellon. Så jag ska prova den här såsen. Alltså, det ser ju inte så aptitligt ut. Så vi provar. Starkt. Ho, ho, ho. Chilisåsen. Oh. Okej, okay. Alltså jag är jättekänslig för starkt. Måste nästan fråga barnen vad de tyckte. Victor tyckte inte det var starkt. Och för mig personligen så brinner det i munnen. Men den här pajen var snuskigt god. Det var inget fel på smaken på den andra heller, men det var lite starkt. Alltså jag är jättekänslig. Mer känslig än mina barn. Varken William eller Viggo tyckte det var starkt heller. Men jag är verkligen jättekänslig för starkt. Okej, ytterligare en kycklingrätt. Ni bara, oh no, inte mer kyckling. Men jo, mera kyckling till folket. Nej, men det här är faktiskt för att jag verkligen håller på att rensa ut. Och för att jag vill hålla min budgetvecka. Barnen klagade inte den här veckan faktiskt. Jag tror att de blev bara glada över att jag lagar mat. Men det här är i alla fall en kycklingrätt som jag allt som oftast gör. Så jag har inget recept på det här. Jag tar återigen en fryst kyckling och sen delar jag den på mitten så att den blir lite smalare så här. På med lite olja och sen efter det så lägger jag på lite kryddor. Och jag brukar ha vitlökspeppar och timjan och salt. Ja, som ni ser. När jag gör kyckling i ugnen så här. Och anledningen till att jag delar kycklingfilén är för att den ska ta... Det ska inte ta lika lång tid i ugnen när... Ja, ugnen gör jobbet. Gör jobbet. Flingsalt, alltså jag älskar flingsalt. Jag tycker det är jättegott. Och jag brukar ibland köpa Icas flingsalt med vitlökssmak. Den är också jättegod. Eller vitlök och örter tror jag att den heter. Den är också jättegod verkligen. Och sen bara in i ugnen. 175 grader varmluftsugn har jag det här på. Och det vi ska göra med dagens kyckling, det är... torka av diskbänken lite grann först bara. Och jag ska testa ett tips jag fick från er. Det är att man lägger en blöt disktrasa under skärbrädan. Jag ska bara komma ihåg det här nästa gång. Men då åker inte skärbrädan runt. Okej, men det här såg ni mig göra för någon annan vecka sedan också. Och det är helt enkelt klyftpotatis i ugn. Och jag låter skalet vara kvar på. Jag bara sköljer av det, låter skalet vara kvar på. Gör i ordning alltihopa och sen ska jag i med kryddorna. Och ni kan ha i vilken krydda som helst. Okej, bunken var lite för lite, på med lite olja. Jag brukar ha svartpeppar, paprikapulver, timjan, vitlökspulver, salt. Och så bara rör runt. Där hade jag glömt någonting. Lökpulver tror jag, vitlökspulver. Och sen tar jag faktiskt, vet ni, jag gjorde frallor här i veckan. Förra veckan, någon vecka i alla fall. Jag brukar inte slänga mina bakplåtspapper när jag gör bröd eller liknande. Utan jag återanvänder det. Så på med potatisarna. Och jag kan säga så här, jag rekommenderar att man lägger på potatisen lite mer organiserat. För att ni kommer märka snart att det blir så mycket enklare när den har varit i ugnen en stund. Kolla här, ska ni få se. Nu kommer den ut. Och när den har varit inne i typ 20 minuter, då ska ni liksom vända. Okej, skit i vad jag säger just nu, för att den där funkar inte på. Men om vi går till den stora plåten här. Då kan man vända den. Om allting bara ligger huller om buller så blir det kanske svårare att vända. För att man bränner sig ju. Jag bränner mig x antal gånger här också. Men det är mycket enklare att vända klyftpotatisen om ni har dem på led så här. Så det är bara verkligen ett tips om ni vill kanske vara effektivare i den här biten. Visst, det kanske är lite drygt att lägga dem på rad. Men jag upplever att det är mycket, mycket enklare. Tillbaka in i ugnen ungefär lika lång tid igen. Kycklingen är klar. Och jag brukar alltid skära för att kolla. Okej, det här kommer inte illa. Upps, bearnaisesås på påse. Men till mitt försvar.
3 dl vatten. Till mitt försvar så är det här barndomsminne. Jag lagar inte bearnaisesås på påse speciellt ofta. Men jag älskar den här bearnaisesåsen. Jag älskar den. Min mamma brukade göra det här ibland när hon gjorde lövbiff. Och den här bearnaisesåsen är så himla himla god. Kolla vad tjock den blir. Den blir så här mojsi mojsi liksom. Och sen ska jag i med en redig jäkla klick med smör. Okej, jag ska utmana mig själv och göra egen bearnaisesås någon gång. Jag har aldrig gjort det. Aldrig. Men jag ska göra det någon gång. Men den här bearnaisesåsen, har ni aldrig testat den här, så gör det. Eller gör kanske inte det. Jag tror att man behöver uppvuxen med den för att uppskatta den. Jag vet inte riktigt. Okej, plocka undan allt skit där. Potatisen är klar, eller först var jag osäker. Är den klar? Är den inte klar? Jag tror att den är klar. Ja, men den får vara klar. Typ så. Och sen ska vi göra ordningen tallrik för att visa hur fint det blir. Jag är inte så duktig på det här, men på med en kyckling med händerna. Lägg på lite potatis. Och jag antar att det är ungefär så här mycket bearnaisesås som man brukar ta. Om man inte heter Ellie. Men för att göra en portion rättvis så är det kanske så här man gör. Kolla, tada! Men om man heter Ellie så gör man så här istället. Och det här rekommenderas inte för någon med IBS-mage. För att himmel i skotta var jag fick ont i magen efter den här portionen. Men det var så gott. Okej, vet ni vad vi ska göra nu? Vi ska baka. Vi ska göra bröd igen. För jag har blivit så snål. Jag har blivit så snål på att köpa bröd. Och mina barn gillar när jag bakar bröd. Så det vi ska göra nu är inte frallor, utan för första gången i hela mitt liv så ska jag göra limpa. Och någonting jag bestämde mig för att göra, eftersom att de här karelska pirogerna hade blivit så himla bra för att jag följde receptet på själva pirogdegen exakt, så tänkte jag att jag ska följa receptet på det här exakt också. Bara det att jag failar totalt. För att jag tror ju här, när jag mäter upp vetemjölet, så trodde jag att jag tog 7 deciliter, men jag tog 10. I vanliga fall, om det står typ att man ska ha 14 deciliter, då brukar jag ta 7 först och sen så fortsätter jag med lite i taget. Men jag hade bestämt mig för att jag skulle ha 14 deciliter. Bara det att jag räknar ju fel, så jag har på tok för mycket mjöl i den här degen. Men ni kommer få se slutresultatet. Vart det en fail eller vart det okej? Ja, ni får se. I alla fall blanda. Ni ser ju, den är så svår att få till. Men ja, det är tur att man har en bakmaskin. Jag hade varit helt död i armarna om jag gjorde det för hand. Eller ni vet, med sån här elvisp som man kan göra med bröd. Just det, jag fick ju städa ugnen där också eftersom att jag hade förstört, eller det hade runnit ut ostpaj där. Så det gjorde jag däremellan också. Men ni ser ju, det här ser mer ut som en härlig form av lera. Och inte ens här har jag fattat att jag, ser ni? Jag har inte ens fattat här. Jag bara, men gud vad den är hård. Ska den verkligen vara så här? Det slog mig inte förrän jag började redigera klippet att shit, vad mycket vetemjöl jag tog. Jag fattade efteråt, för jag bara, oj. Ska det vara så här kompakt? Men ja, ibland är det bra att man inte vet att man gör fel förrän typ efteråt. Städa av bänken lite grann för att nu ska vi göra nästa. För grejen är så här, att jag bestämde mig, eller jag pratade med barnen så här. Jag bara, okej, vi har 0 kronors budget den här veckan. Och det gäller ju liksom med maten och sådär. Men jag frågade dem, jag bara, är det okej om jag bakar vårat fredags-lördagsmys istället? För att verkligen se om vi klarar av 0 kronors budget. Och det var helt okej. Så då valde jag hittade det här receptet på, jag tror att det var på Facebook. Jag har ingen aning om vem det var. Utan jag har skrivit ner receptet så jag kan skriva ner det till er också. Men i alla fall, det är typ en avlång hallongrotta. Alltså det ska bli en, det där lät jättekonstigt, men det ska bli typ en avlång hallongrotta. Ni kommer få se, alltså det här, det var helt vansinnesgott. Det här är nog bland det godaste jag har bakat någonsin i hela mitt liv, om jag ska vara helt ärlig. Det är bara att röra ihop. Jag hade glömt, eller jag hade ingen, vad heter det här, vaniljpulver, vaniljsocker. Jag hade inget vaniljsocker, så jag körde helt utan bara. Och bara knådade till en så här vanlig, jag tror att det heter typ smördeg, heter inte så. Sån här, men sån som man egentligen gör med hallongrotta, bara att jag inte har vaniljsocker i. På med en plåt, eller på en plåt. Och var lite snabb med det här så att inte allt smör bara smälter. Men få ut det till 2 stycken likadana såna här rullar. Ja, men ni ser, jag försöker få det bli typ någorlunda jämnt. Tänk er att det här ska bli som en limpa typ. Men den får inte vara för tjock, men den får heller inte vara för smal. 2 stycken helt enkelt, och försök bara vara snabb. Ja, ni kommer få se vad det är jag gör. För att det här var lite spännande. Nästa moment, kolla här. Ta kanten på en slev typ och tryck ut som en,
en å typ. I Limpan. Det ska bli som en liten kanal. På genom hela Hallongrottan typ. Helt nytt för mig. Jag har aldrig gjort någonting sånt där liknande överhuvudtaget. Men alltså, ni kommer få se. Ni kommer få se. Men det ska i alla fall gå rakt igenom alltihopa. Och det ni gör efter att ni är klara har gjort den här lilla ån. Då ska ni nypa tag i kanterna så att inte... För att ni ska fylla den här med hallon eller vad ni är. Ni kan fylla med vilken sylt, vilken marmelad, vad som helst. Men nyp i kanterna så att det blir mer som en båt typ. Så att det inte kan rinna ut. Det är typ det viktigaste i det här momentet. Få en liten å i mitten. Nyp tag i kanterna och sen fyller ni med vad ni vill. Men mina barn älskar hallongrottor så för mig var det givet att välja hallonsylt i våra. Så ni fyller båda två så gott ni bara kan. Och den ena har varit lite mer i än den andra, det spelar inte så stor roll. Jag kan inte tänka mig att det har en så stor betydelse. Och efter det här då ska vi göra en maräng. Och ni ska ha... 2 stycken äggvitor och äggulan sparar jag så att jag kan ha på mina karelska piroger. Så jag därför lägger tillbaka det i äggskalet här för att bara koka upp det i mikron i min vita bunke. Men 2 äggvitor och sen så ska ni ha i 1 dl socker. Men gör inte det här, eller häll inte i sockret på en gång. För det gjorde jag först och jag fick göra om det här för det blev aldrig någonting utav det. Och jag vet inte, ja, jag läste inte mina anteckningar tillräckligt bra. Men det ni gör är att ni vispar äggvitorna alltså så att det blir skummigt och typ lite tjockt. Och jag har gjort maräng förut men jag kommer inte ihåg det. Och det var ju absolut inte sån här liten mängd som det är nu. Jag har gjort så här fransk maräng, vet, med choklad i tror jag heter. Jag tror att det heter fransk maräng. Men i alla fall, där kommer William och ska äta lite rester från den här sweet chili-kycklingen. När äggvitan har blivit lite fluffig så här, då häller ni i lite i taget utav sockret så att den verkligen kan dra på sig. Och här igen var jag jätteosäker. Jag bara, men gud, gör jag verkligen rätt? Ska det bli vara så här lite? Ska det inte vara jättestort fluff? Ner med sockret från kanterna. Och sen fick den egentligen bara stå där och jag visste inte riktigt när den skulle vara klar. För att maräng tänker jag att man ska kunna vända på den upp och ner utan att den hamnar i huvudet. Jag upplever inte att den riktigt vart så. Så jag gjorde säkert någonting lite tokigt i den här. Men det vart bra i alla fall. Den behövde inte vara så himla fast. Ni ser ju. Den är inte helt superfast. Men förmodligen gjorde jag någonting fel. Om du kan det här med maräng så får du jättegärna skriva till mig. Vad jag gjorde för fel. Men det ni gör nu. Det är att ni lägger på marängen på den här kakan. Alltså kolla. Det här typ skulle jag kunna äta utan att det ens typ gräddats. Och barnen kommer till mig, vad gott det luktar, vad gott det luktar, vad gott det luktar. Jajamän. Och så ska ni ha ugnen på 175 grader. Och sen så ska ni ha den här kakan i ganska länge. Jag kommer inte exakt ihåg hur länge jag hade den i nu. Men jag kommer skriva det receptet så att ni har exakt hur länge den är. Fram med vetemjölet. Nej. Fram med oljan. Fram med oljan, olja. 2 limpformar. Man måste inte ha såna här formar, men det stod att det kunde underlätta. Och när jag har oljat i de här så tar vi fram brödsmeten. Och precis som med frallorna så arbetar jag inte brödet även här. Utan jag tänker att de här formarna får göra sitt jobb istället. Ni kommer se, jag funderade ganska mycket när jag la dit de här formarna. Jag bara, det här ser inte riktigt bra ut. Men jag tänkte i alla fall att eftersom att jag inte arbetar frallorna så vill jag inte heller arbeta de här. Så jag bara lägger dem i formarna så här och så låter jag dem jäsa ytterligare en bra lång stund. Typ 45 minuter tror jag att de skulle jäsa. Alltså en halvtimme först, en halvtimme, timme andra gången och sen så ska de vara i ugnen väldigt, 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 väldigt länge. Kolla på de här kakorna. Alltså förstår ni lukten? Det här var helt sjukt vad det luktade gott. Nej. Och de är lite mer bruna än vad det syns i kameran här. Men det man gör är att man hackar upp, eller hackar, man skär upp de här i lagom stora bitar. Och sen ska de svalna helt på plåten. Vilket mina barn inte riktigt kunde göra. Men de ska i alla fall det egentligen. Men visst ser det gott ut. Alla älskade de här. Det här kommer jag definitivt baka inför att jag ska fika eller några kompisar kommer över. Det här var helt sjukt gott och väldigt mättande med varsin bit. Alltså kolla.
I med limporna i ugnen. Kolla. Det var nog bra att man inte arbetade så mycket med dem, trots att jag hade för mycket vetemjöl i. Okej, in med dem i ugnen. Bra lång stund. Och först tar jag fram de här en gång och knackar på undersidan. Men de var inte helt klara, så då lade jag tillbaka dem i ugnen. Men de vill ju så gärna vara med här också, vilket är helt okej. Men knacka på undersidan utav limpan, så kommer ni märka om den är bra eller inte. Och den här var verkligen helt perfekt andra gången jag tog ut den. Och det är varmt. Men kolla, knack, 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 knack. Jag har aldrig gjort det förut, det bara stod så i receptet. Och givetvis finns även det här receptet med i beskrivningen. Okej, brödet är klart. Här är det. Alltså, jättefint. Det ska stå här och bara svalna. För att man ska inte skära i... Jag har aldrig gjort limpor, så jag har ingen aning. Man ska aldrig skära i limpor innan de har svalnat, förstår jag. För då kommer de bli liksom så här... Det blir någonting med limpan. Jag kan ha fel. Men som jag har förstått det som, så ska man låta dem svalna helt innan man skär i dem. Tack, tack. Om man inte ska äta hela limpan på en gång. Och det kommer inte vi göra. Du ska inte alls klättra där. Okej, smaktest. Mina barn har redan ätit och de sa att det här var super, super, super gott. Kolla. Skoja, eller? Jätte, jättegott. Du ska inte klättra. Nej, gå ner. Bra. Duktig. Det här var verkligen super, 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 super gott. Kom. Och jag vill verkligen säga tack till allihopa. Alla nya prenumeranter, alla som kommenterar, alla som gillar. Det betyder jättemycket. Vi kommer äta rester. Alltså idag har vi bestämt oss för att vi ska äta nybakat bröd med bara ost och smör. Jättegott. Och sen äter vi rester i helgen. För att vi har massa rester kvar. Så det blir ingen mer matlagning den här veckan. Utan det här är vad ni får se. Men tusen, tusen tack att ni har kollat på det här. Ni får jättegärna kommentera. Och ni får jättegärna komma med massa tips på maträtter. Och ni kommer med massa tips redan. Hur jag kan tänka annorlunda. Och jag uppskattar det. Jag skriver ner alla tips så att jag har liksom framöver. Och sen tar det lite tid att lära sig också. Men någonting att ta med mig den här veckan, det är att den här veckan har varit den bästa hittills. Och jag uppskattar att laga saker från grunden på ett helt annat sätt. Jag har aldrig liksom uppskattat att laga... Det är klart jag har bakat frallor och så när mina barn var mindre. Men jag har aldrig uppskattat att baka limpa. Det här ska bli jättekul att testa. Alltså de här, hur goda ser inte de ut liksom? Perfekt fredags... fika. Alltså fredags och lördags mys kan man säga. Det är ändå massa massa kakor. Och har man en nollbudget så kollar man hemma liksom. Men ja, tusen tack för att ni har kollat. Det betyder massvis som sagt. Och ska du vinka? Ska du vinka? Ja. Hej då alla nya kompisar. Har ni frågor och funderingar så kan ni alltid skriva dem. Jag uppskattar allting. Vi ses i nästa video. Hej då allihopa, puss och kram. Kan du vinka igen? Hej då kompisar.